Kyrkoherde Johannes Menander sitter vid sitt skrivbord och filosoferar. Framför sig har han minnesstenen över Hilma Martina Persson. Han har begravt flickan i Lund. Hon dog den 22 juli 1872 i ett kar med bark på gården till garveriet på Östra Mårtensgatan. Att vara präst på dop och bröllop, det är ganska lätt. Det är ju livet liksom. Men begravningar, då kan det vara tungt. Det är bara elände. Men inte alltid förstås. Många gånger kan man trösta. Men på lilla Hilma Martinas begravning så var det svårt. Hon var ju bara 6 år när hon drunknade in i Lund. Jag kommer ihåg hennes mor, lilla Maria grät. Nu hade hon förlorat båda sina barn. Nåja, det första var ju bara ett par veckor gammalt. Och sen så fick hon ju 4 barn till förstås. Det allra svåraste måste ändå vara att begrava sina egna barn. Jag tänker på min företrädare, den gode Jöns Heldershelderna, hedersmannen, som var tvungen att överlämna sin egen älsklingsdotter till Gud. Det måste ha varit svårt. Vad var det hon hette egentligen? Anna någonting?